Tisdag av denna underbara... What? I don't know. Idag är det tisdag och nu blev det lite mörkt. Men ni får ursäkta om jag sitter framför mitt fönster. Och solen, ja den är lite cray cray. Men idag så tänker jag göra en jag har aldrig igen. Och jag sitter här med mitt underbara saftglas. Jag älskar saft. Så jag måste hålla på att ladda ner en jag har aldrig app. Why don't you wanna do it for me? Och återigen ursäkta för att det ekar här inne, men min signal har fortfarande inte kommit. Den ska komma samma vecka som den här videon kommer upp. Så förhoppningsvis när ni ser den här så är den nu. Har den kommit? Väldigt osäkert, men jag hoppas det. Och klar! Så går vi in på appen. Så nu kör vi. All right. Jag har aldrig haft sex på nattklubb och eftersom att jag inte är 18 än så får inte jag gå in på klubb som ni. Jag har aldrig tagit en naken bild på en vän. Nej, det har jag inte, för det får man inte göra. Man får inte fota någon i den tillåtelse och absolut inte naken, what the fuck. Jag har aldrig varit otrogen och ljugit om det och nej, som sagt, jag hatar otrohet. Det är det vidraste man kan göra mot en annan människa och särskilt att ljuga om det. Nej. Nästa! Jag har aldrig blivit nekad att handla på systemet och jag handlar inte på systemet. De enda gången jag går in dit är typ när jag och mamma är på stan och så måste hon gå in och köpa en fin vinflaska som hon är beroende av och köpa bara för att de är fina. Då är jag inne på systemet, men annars nej. Så jag har inte blivit nekad. Jag har aldrig fått fortkörningsböter. Jag har inte körkort än, men jag börjar plugga till det i höst. Tagga. Jag har aldrig jobbat på McDonald's. Jag jobbar där nu. Och jag ska faktiskt bli handledare, eller jag är handledare. Och en vecka efter jag hade blivit handledare så frågade de om jag ville bli arbetsledare. Så jag har blivit befordrad 2 gånger den här sommaren. Jag har aldrig haft sex på en strand. Den här tror jag kom i förra videon och nej, det har jag inte. Jag har aldrig busringt. Gör man inte. Jag har aldrig nätdejtat. Och det beror väl på hur man ser det. Men jag har inte liksom varit tillsammans med dem via nätet bara. Utan jag har liksom träffat människan efteråt. Eller typ så här. Visst, man har väl börjat skriva med någon på internet och sen träffas och sen kanske man har blivit tillsammans. Men jag har inte liksom varit kär i någon via internet om man säger så. Jag har aldrig haft sex i en bil. Nej, det har jag inte. Jag har aldrig trott att Gud skapade världen och när jag var mindre så var jag väldigt, väldigt troende och jag är fortfarande troende men det kanske inte lika stenhårt som jag var då. Men jag tror på Gud och jag tror att Gud har skapat världen. Vissa av er kanske bara, what the fuck? No, hur ska det ens vara möjligt? Men jag tror bara inte att det skedde en smäll och sen fanns jorden till. Det tycker jag låter lite mer ologiskt. Jag har aldrig tänkt tagga på gifta mig rik. Nej. Aldrig tappat min mobil i toaletten. Tyvärr. Det hände för 2 somrar sedan. Jag och mitt ex var på en camping. Den campingen vi campade på. Och sen skulle vi gå ut på en liten mys. Någonting. Vi skulle gå och mysa på klipporna i alla fall. Och sen gick vi på toa innan. Och så precis när jag skulle sätta mig på toa så hade jag mobilen i fickan. Och så ramlade den ner i toan. Plopp, sa det. Och det var innan jag hann kissa eller någonting. Så det var ju tur. Jag har aldrig haft sex i ett tält. Nej, det har jag nog inte. Jag har aldrig satt mig på en kopiator och kopierat rumpan. Och det här har typ jag och mina vänner i skolan som mål innan vi tar studenten att vi ska göra. Jag älskar att kopiera typ ansiktet eller någonting. Jag tycker det ser så sjukt roligt ut. Men jag är typ livrädd för att göra det själv för att jag tror att man ska typ dö eller någonting. Men nej, tyvärr har jag inte gjort det. Eller tyvärr vet jag inte vad jag ska säga, men jag skulle jättegärna vilja någon annan i min närhet gjorde det så jag fick se istället. Eller det lät ännu värre. Jag skulle vilja någon gjorde det så att, ja, oh my god, vi går vidare. Jag har aldrig flörtat med en kompis, pojkvän eller flickvän. Och nej, det har jag nog inte. Dock så har, inte, det var inte min kompis, men en tjejs pojkvän
flörtat med mig, typ, ish vad man ska säga. Ja, det tyckte inte jag var så snäll. Ni var mig gjorde. Så fuck. Jag har aldrig tyckt jag är tjock. Och jag har alltid så här, ibland så blir min mage jättesvullen och då jag bara, oh my god. Jag är antingen så här jättetjock eller så är jag gravid. Jag tror att jag är gravid typ var 50 minuter, även om jag inte haft sex på typ ett år. Man bara, okej, det var... Alltså jag trodde, det här, nu kommer ni skratta åt mig. När jag var oskuld, innan jag ens hade haft sex, så trodde jag att jag var gravid. Jag bara, what the fuck? För att jag läste ett, och jag glömde dricka förresten. Jag läste att det var en tjej som hade varit på någon badställe eller badplats eller någonting och badat. Och så var det en kille som hade runkat i vattnet. Och hon hade blivit gravid av det, som att det var tydligen så varmt att spermierna simmade, kunde leva i den temperaturen liksom. Så hon blev gravid. Man bara... Så därför badade typ inte jag på offentliga platser längre. Man vet aldrig vad det finns för folk, tro mig. Jag har aldrig haft sex flera gånger under samma dag. Oj, jag spillde. Det är min syrras tröja. Jag har aldrig tyckt att det är okej att bära päls. Och nej, jag tycker inte det är okej att bära päls. Dock så är det en skit snygg jacka. Jag tror ni vet vilka jag menar. Den är från Hollis, vinterjackan. Som är så otroligt fin. Den är så krämbeige. Jättefin. Och den har en pälskrage. Alltså, jag har nästan övervägt av att köpa jackan för att den är så otroligt snygg. Det är precis som jag vill ha den och jag behöver verkligen en vinterjacka. Men den har päls. Så det är liksom så här. What shall I do? Men jag har inte köpt den och jag har nog inga planer på att köpa den heller. Tyvärr. Jag har aldrig haft grupp 6. Nej, det har jag faktiskt inte. Jag har aldrig tjuvläst någon annans sms och... Jo, det har jag. Så jag... Ajajaj, Emily, så får man inte göra. Men det har jag tyvärr. Jag är väldigt... För det första är jag väldigt nyfiken av mig. Så fort någon får ett samtal eller så fort någon får ett sms så blir jag helt till mig. Det är typ värre än när jag själv får sms. Jag bara, oh my god, hon fick ett sms. Vem var det som ringde? Vad ville han? Vad ville hon? Det blir så här helt till mig. Och jag var i ett förhållande för typ 1-2 år sedan. I don't know, jag kan inte räkna. Och jag var väldigt avundsjuk av mig i det förhållandet och gjorde en del bad things. Så ja, men jag är inte så nu. Nu läser jag faktiskt inte sms, men jag har läst andra sms. Sista vi tar för idag är: jag har aldrig dejtat bara för att få ligga med personen. Och jag var i ett förhållande efter mitt första seriösa förhållande där jag bara behövde närhet och då var det väl typ bara sex. För mig fanns det typ inga känslor och knappt för den andra personen heller. Så man skulle väl kunna säga ja på den fronten. Hörrni, det blev inte så mycket. Jag får ta och sippa på det här efteråt. Det var den här videon, hörrni. Hoppas inte om den, så får ni ha det bäst tills nästa gång vi ses. Vilket är på tisdag. Glöm inte att prenumerera eller följa mig på mina sociala serier. Mina sociala medier här nere i beskrivningen. Så ses vi nästa video. Puss och kram!